är vi där. Thingvellir och vi är jag vet faktiskt om det är Europa eller Amerika vet du men. Nej, det är faktiskt inte så. Tack han tar det. Tack han. Pass på. Vill jag veta något? Spyr i hela om Amerika och ting och vi har Tingvøllir och tingstaður. Ja, värsta standet undervisning. Det är mycket spännande stand skulle så undervisning. Jag är stolt över mig själv. Jag dacht i mitten Europa och Amerika. Lika fra Norrland til Røyland, det tog det av oss. Her riet først i Jøkken og Island. Man kan huske seg ena fra Åre, så kom det. Og så var alt dette økje fullt av sånn kjøltur. Teltboen, og der bor vi. Jag ser det där för sig, känner du först? Det går då.